Vi ska möta Johannes Klenell som är kulturredaktör på tidningen Arbetet. Så här skrev han i en krönika tidigare i höstas. Norrköping har varit exemplet jag år efter år lyft på en fungerande lokal kulturpolitik så stark att den kunde lyfta en stad på fallrepet. Beviset på vad en bra kulturchef betyder. Beviset på hur en kulturstad i full prakt ger de där önskade synergieffekterna både för individuell framgång och gemensamt välmående. Och så lade han till, jag hade förmodligen inte varit någonting utan det. Johannes Klenell är journalist och författare, har arbetat som Vänsterpartiets pressekreterare, varit redaktör för tidningen Galago. Nu är han här för att berätta om museernas plats i kulturen och specifikt på tidningarnas kultursidor. Välkommen! Tack! När man är kulturredaktör så är en av de grundläggande grejerna att man har typ inte koll på någonting. Man är ganska oinsatt. Man överskattar sig själv. Så när Fredrik ringde och frågade mig om jag kunde prata inför er, då tänkte jag, nej, det kan jag verkligen inte. Men så det får jag göra. För det här är väl liksom så här, alltså, relationen här är komplex, tycker jag. Så. Jag är född och uppvuxen i en kommun som heter Sunne i Värmland. En kulturbygd i högsta grad med Selma Lagerlöf, regionteater, ett modernt konstmuseum på plats. Ett antal författare som har kommit fram genom åren efter Selma Lagerlöf också, ovanpå det som Göran Tunström som kanske är den mest prominenta, jag som kanske den mindre. Och det gör ju att liksom kulturen har varit väldigt nära, men också institutionerna för mig. Och kanske också varit med och skapat väldigt mycket av min kultursyn. För min kultursyn grundar sig ganska mycket i ett skaparperspektiv. Där jag som 14-åring tyckte att det inte hände så mycket i kommunen. Och gick då till fritidsgården och berättade att jag inte tyckte det hände så mycket. Och då tittade Jonas, som då hade hand om fritidsgården, med och sa, nej, men gör något då. Och jag sa, vadå? Ja, men här. Och då hjälpte han oss att starta en musikförening. Han lärde oss sådana saker som att man ska gå till ABF och fråga om de kan vara med och bidra med pengar i de här lägena. Man går till Folkets Park och frågar om de har en lokal. Alltså så här, för att man ska få det här att funka. Vi jobbade igenom något som då heter Kontaktnätet för att boka band. Som såg till att man kunde få ner priserna så att även vi som bodde i kommunen med 14 000 invånare faktiskt kunde boka Millencolin. Refused, vad ni vill, alltså så. Och det här var liksom min första koppling till att vara en del av en scen. Det var liksom punken, hardcore-musiken. I någonting som också handlade om liksom en helhetsbild. Det var liksom bandet på scenen, men bandet på scenen skulle också interagera med oss 14-åringar som hade lika högt värde, och det var också roligt ju fler som kom. Så liksom hela perspektivet handlade också om liksom att skapa en gemenskap, någonting som var värt att leva i. Det här kollapsade såklart efter ett par år. Mycket för att jag flyttade därifrån. Men själva musikföreningen levde faktiskt kvar. Jag tror till och med att den finns fortfarande på fritidsgården. Den heter Sunne Mu fortfarande. Som vi då döpte den till. Och det roliga med att jobba i ett sånt sammanhang är, och det kommer in lite i liksom mitt Norrköpings perspektiv, är att vad jag lärde mig där var, även om jag själv var, ska sägas redan nu, kulturbarn. Tre familjen av fem representerat på Nationalmuseum och så vidare. Så lärde vi oss ganska snabbt det här med vad ett föreningsliv gör, vad institutioner gör och vad betydande det är för det här andra. För när vi hade de här mötena på fritidsgården, då trillade liksom även den här killen in vars mamma var alkis som hängde där, och han började engagera sig i musikföreningen. Han kanske aldrig blev kulturutövare själv, men han lärde sig i den där världen att bli kulturkonsument, att ta del av kulturlivet. Och flera av de här människorna jag är vän med än idag, de pratar än idag om hur kul det här var och hur spännande tillvaro det var. Och senare har jag liksom pratat om det här som att istället för att ha det räkmacka-perspektivet som jag ofta kommer till, så är bananskalet en mycket bättre metafor. Att det är de som råkar snubbla in
är så oerhört viktiga. Och det här perspektivet som jag var väldigt oskolad i på den tiden, det hade jag med mig när jag kom till Norrköping. Jag hade liksom mer eller mindre på random slagit i kurskatalogen på ordet kultur och hittade ett program som heter Kultur, samhälle, mediegestaltning. Lustigt nog sitter en kurs här i publiken. En annan person gick där ungefär samtidigt som jag som sitter här inne. Men så uppenbarligen var det väl mer att ge än bara namnet kultur. Och staden jag kom till då visste jag inte speciellt mycket om. Jag hade knappt varit i östra Sverige. Jag är väldigt västsvensk i grunden. Och vad jag såg när jag kom dit, det var en stad som var väldigt på dekis. Alla Norrköpingsbor får ursäkta mig, men jag tror att veckan efter att jag flyttade dit så åkte laget ur Allsvenskan. Marcus Krunegård flyttade 3 månader innan jag kom dit. Plura hade inte varit där på jättelänge. Alla pratade om de här gamla sakerna som hade funnits, och Broadway och sådär. Men det fanns bostadsgaranti, så det var väldigt lätt för alla unga människor att flytta dit. Det fanns de här utbildningarna. Folk pratade fortfarande om liksom så här lite olika så här kulturprojekt som hade gjorts där i stil med att man hade satt världens största tomteluva på stadshuset eller arrangerat världens längsta sambatåg på Drottninggatan. Men Kungsgatan var liksom på dekis, det vi höll till. Så alla vi som flyttade dit och plugga, vi kunde liksom bo inne i centrala Norrköping helt utan problem, i olika studentlägenheter eller i egna lägenheter. Och det fanns alla de här institutionerna. Det fanns konserthuset, det fanns Arbetets museum, konstmuseet, stadsmuseet. Och jag råkade då, för vi var några i kursen som var så här, men alla ville göra tv på den här tiden, där det 20 år sedan. Mer än 20 år sedan nu, herregud. Alla ville liksom göra tv. Vi var så här, men vi vill göra en utställning. Hur gör vi det? Ingen aning. Ingen visste. Så vi råkade bara gå in på Stadsmuseet och fråga så här, men vet ni någonstans? Vi tänkte att kanske finns något galleri eller så där. Det fanns massor med tomma lokaler någonstans. Fanns det säkert. Och de var så här, men ni kan ju göra det här. Jaha, tänkte vi. Jaha, då är vi plötsligt kulturskapare på riktigt. Vad fan ska vi göra med det här nu då? Så då började vi ta kontakt med olika serietecknare runt om i Sverige som vi gillade i den här klicken. Och gjorde en utställning som heter Ego. Och lyckades få med oss universitetet, så de här serietecknarna kunde också komma och föreläsa. Och på kvällen var de DJs när vi hade arrangerat fest ute på stan. En av dem glömde kvar sina glasögon och kontaktade mig efteråt och frågade om jag kunde skicka dem. Och jag sa, jag ska till Stockholm om en vecka, jag kan ta med dem då. Jag skulle inte alls till Stockholm. Jag bara hittade på. Det var bara ren lögn. Så jag lyckades på något sätt stolka in mig hos den här stackars människan som heter Mats Jonsson. Och vi blev kompisar sakta men säkert. Och vi började också med ett samtal om vad vi ville göra med seriebranschen där. Jag är 22 år gammal, han närmare 30. Och sen så frågade han mig en dag, men skulle inte du vilja jobba eller komma och praktisera hos mig när ni har er praktikperiod? Då hade jag tänkt vara på Riksutställningar. Så jag hade kunnat sitta med er istället för att stå här. Men tänkte, här kommer jag slippa koka kaffe, här kommer jag få göra riktiga saker. Han vet ju vad jag går för. Men det är klart att jag hoppar på det här. Kom dit, han var inte där på 3 veckor. Jag fick inte ens koka kaffe, jag fick bara sitta där. Men lyckades också genom saker jag hade lärt mig ganska mycket i Norrköping hålla mig kvar i seriebranschen och blev redaktör och började jobba ihop med Mats Jonsson. Gjorde det och jobbade med satir och med liksom publicistisk verksamhet i 13 år. Slutade med det för 6 år sedan och började jobba som kulturredaktör istället. Så hade det inte varit för de här institutionerna och de här platserna så hade jag liksom inte varit... Det är överhuvudtaget. Kanske hade jag varit någon annan. Det har jag ingen aning om. Men då, det var ett sånt fundament i den resan som jag ser som oerhört viktig när jag tittar på liksom, vad tycker jag är bra och relevant kulturpolitik. Hur ska den se ut? Jo, den handlar om det här bananskalet där det ska råka hända dig saker som tar dig in i kulturvärlden. Och de sker, alltså så här, mycket kan ske på organiskt vis. Men det kan liksom aldrig ske utan de här institutionerna, de här platserna, den här deltagarkulturen som finns i de här rummen som ni faktiskt representerar i väldigt hög grad.
Sen när jag återvände till Norrköping genom åren efter det här, vad jag såg var att den här utvecklingen bara fortsatte. Folk som jag kände som bodde där stannade kvar. Banden fick replokaler. Det startades något som heter Norrköpings konsthall där liksom min bror, när han började plugga på samma utbildning, det var där de hängde och festade på helgerna, men det var också där man sprang in i folk från Stockholm som råkade vara i Norrköping för stunden. Det var en hel del fester där som var väldigt svarta, kan man väl säga. Så, liksom i att det serverades alkohol och liknande. Och jag pratade med någon av kommunpolitikerna om det där, och han var lite så här, men vi tittar lite så här på det. Vilket är en fullt begriplig del i liksom, återigen det här deltagarsperspektivet av liksom, hur uppstår en kulturstad? Vart kommer den ifrån? Jo, det är en väldigt organisk process. Man kan inte skapa den bara med institutioner, man kan inte heller bara göra det genom att hävda att det är en helt fri process som är någonstans vid sidan av. Men det är mötet mellan de här två som någonting viktigt uppstår. Så när jag skrev den där texten så handlade nog den väldigt mycket om det, att jag blev lite tagen på sängen över att man liksom inte fattade det här i Norrköping på styrelsenivå. Att man liksom så här, jag trodde att det här var det man var stolta över. Jag hade ju sett en enorm gentrifieringsprocess ske i Norrköping. Kungsgatan var levande plötsligt när man kom tillbaka. Det var restauranger överallt. Folk var ute. Det var tydligen bostadsbrist. Det var tydligen dyrt att köpa en lägenhet. Det var så här, för mig var det bara, vad pratar ni om? Och så börjar man prata om att kulturen ska bidra till tillväxten. Jag fattade faktiskt ingenting i det. Så utifrån det så kom min frustration i det läget. Och där kommer vi in lite på liksom det här med hur kunde jag bli så chockad av det här? Och det är för att vi på kultursidan faktiskt inte har sett de politiska processer som har varit. Vi har inte varit helt bra på det. Vi har varit ganska bra på att bedöma saker som sker på de här i era lokaler. Vi har kunnat prata om det på vår höjd. Men för 10 år sedan, ungefär idag, så gick jag till Aftonbladet och försökte sälja in en artikel. Den handlade om att Kulturhuset och Stadsteatern hade slagits ihop. Här får folk jättegärna rätta mig om jag har fel, men jag hade upptäckt ett nytt begrepp som heter MPM, som är liksom ganska nytt för mig. Och vad ska man säga, resultatsbaserad verksamhet. Och när jag pratade med bekanta som jobbade på Kulturhuset i Stockholm, på biblioteken framförallt, så pratade de om att deras situation hade blivit väldigt mycket sämre, för att sen Stadsteatern tog över i verksamheten så hade man börjat räkna framgång i huset utifrån sålda biljettplatser. Alltså så här, hur många besökare kom. Och för en verksamhet som ett bibliotek hade det där blivit väldigt svårt. Man hade också hamnat i en administrativ situation på grund av det när man var konkurrensutsatt gentemot andra verksamheter i huset. Så jag till exempel, som hade en publikverksamhet på Kulturhuset då, skulle helt plötsligt inte få göra den ihop med serieteket där jag var, för att min verksamhet var för framgångsrik och skulle därför flyttas över till den publika verksamheten i huset, vilket då skulle drabba biblioteksdelen, och jag flyttade ut. När jag gick för att prata med Åsa Lindeborg på Aftonbladet Kultur om det här, så tror jag de upplevde det som att jag liksom presenterade någon sorts konspirationsteori kring det här med liksom effektiviseringsprocesser, räknaskallar på det där sättet. De tyckte att det här var liksom, ja, det kanske kan bli intressant en dag, men de förstod faktiskt inte riktigt vad det var som pågick. Och det gjorde nog fan inte jag heller riktigt. Utan jag hade bara tittat på de här dokumenten och försökt sätta mig in i det. Men det var ju inte riktigt kultur. Det var ju någonting annat som pågick där. Det handlade liksom om fastighetsverksamhet, administration. Och det var inte riktigt vad vi skulle syssla med. Vi skulle ju skriva om kulturdebatt och om de stora frågorna och sådär. Klippte 10 år senare och ja. Nationalmuseum måste stänga ett par dagar i veckan. Man har inte råd att sätta upp konst på väggarna. Alltså så här, helt plötsligt har liksom det som tidigare såg som förvaltningsverksamhet ju faktiskt blivit någonting annat för oss. Det är liksom, vi måste helt plötsligt sitta och läsa Andreas Cervenka och liksom försöka förstå ekonomiska processer som faktiskt inte behövdes förut, eller som vi kanske använder på andra håll.
Och vi måste också kunna presentera det på ett sätt som blir begripligt för en större allmänhet, varför det här är skandaler. Och helst ska vi göra det 5 år innan åtstramningen har lett till de här situationerna, liksom där ett tak håller på att trilla ner eller där man liksom, Nationalmuseum inte kan vara kvar i sina lokaler. Men där har inte vi varit. Vi har faktiskt varit för dåliga. Alltså på riktigt på att bevaka de här processerna. Vi har varit bättre på att se de här processerna när de pågår i skolan. Och liksom i debatten om marknadsskolan eller om den offentliga verksamheten på våra kultursidor än vi faktiskt har varit när det kommer till kulturverksamheterna. Och det är liksom, det är sorgligt men sant. Så det gäller absolut inte bara museerna, utan det gäller i ganska hög grad hela kulturpolitiken. Och hur har det blivit så? Ja, nej, men det, en stor del i det är kopplat till att vi också är utsatta för en sorts liksom, resultatbaserad verksamhet idag genom digitaliseringen. Alltså att vi sitter ju trots allt hela tiden och räknar klick på allting som kommer in. Och där är det så att liksom, reaktiva texter får ett högre genomslag. Att Ola Wong ser en politiskt korrekt skylt på Nationalmuseum får liksom ett större genomslag än när man inte har råd att hålla öppet. Tyvärr liksom så. Och då har det blivit så att vi, även när vi inte vill det, så måste vi titta på de där resultaten och liksom förhålla oss till det. Och eftersom våra ekonomier också krymper hela tiden på grund av digitaliseringen, så har vi i princip, vare sig om det är medvetet eller omedvetet, tagit bort den här sortens kulturbevakning. Idag är det faktiskt bara DN som har kvar den. Och problemet med det här är att när vi krymper så blir det också vilka som skriver krymper. Vilken typ av skribenter vi har, någonting som krymper. Så vi ser liksom en effekt på våra kultursidor idag där de som kommer in är nästan bara barn till redan etablerade kulturskapare eller till redan etablerade personer eller folk som kommer från Södra Latin. I princip liksom har vi en generation av skribenter nu där alla har gått i parallellklass med varandra på Södra Latin. Och det har bara blivit så per automatik. Och det är här någonstans jag börjar oroa mig när jag tittar på liksom vad vi har fått utav både kulturbevakningen och den politik och den åtstramning som vi har haft. För det jag växte upp i med idén om bananskalet, det har verkligen ersatts med räkmackan. Och vi pratar knappt om den här bananskalsidén. Det är inget fel i sig med att barn till kulturarbetare eller kulturskribenter sitter och skriver på kultursidorna. Det kommer alltid vara så. Det kommer alltid fungera ungefär så. Jag är en produkt av någonting liknande själv. Men problemet är att vi inte får in den andra gruppen längre. De syns knappt. Och det gör också att vi får en minskad bredd i vad vår bevakning blir. Vi får en minskad bredd för att nästan alla kommer från Stockholm. Nästan ingen har gått på ett helt vanligt estetiskt gymnasium i Västerås längre när det kommer till kultursidorna. Utan de flesta kommer faktiskt från ungefär samma elitskolor i de 3 största städerna. Så den här Norrköpingsprocessen är så otroligt viktig för mig någonstans där. Och jag blev nog oerhört frustrerad även av den debatten. För när jag tittade på den så var jag så här, och vad jag ville göra när jag väl fick möta Sofia Jarl i Aktuellt, det var att prata om de här processerna. Vad är det ni har fått av kulturen? Utav de här processerna som har gått igenom. Jo, det kallas gentrifiering. Och är inte det tillväxt? Kan hon säga till mig att Norrköping har förlorat på att ha alla de här kulturverksamheterna? Men dit kunde vi liksom inte komma bakom det här tillväxtordet. Och det tror jag tyckte var oerhört störande. För när jag tittar på Norrköping så ser jag ju alla de där processerna. Jag ser ju en stad som har blivit rikare uppenbart. Och jag tillskriver ganska mycket av det till de kulturinstitutioner man har haft. Och det är ganska otroliga kulturlivet som har funnits där. Men jag är också väldigt, väldigt motarbetad i vart jag är. För när jag tittar i kurskatalogen, en kurskatalog där jag har varit med och godkänt det, för jag har suttit i programrådet, så tittar jag på min gamla utbildning. Och då har man tagit bort ordet kultur i namnet på programmet och döpt om den till kommunikation. För att unga studenter undviker ordet kultur när de söker sina universitetsutbildningar. Och det är där någonstans jag tycker att vi på kultursidorna verkligen har brustit. Och jag skulle önska att vi hittar tillbaka lite där. Så.